välkommen till Digital familjelördag. Välkommen till Digitala familjelördagen. Välkommen till Uppsala Konsumtionsmuseums Digitala familjelördag. Hej och välkommen till Digitala familjelördag. Jag heter Mireia Monserrat. Idag befinner vi oss i tredje våningen på museet runt Johan Turfjells verk. Men vi ska kolla lite närmare på den här. Kom. Bredvid mig har jag Johans verk The Third Age. Och vad är det vi ser? Jo, en stubbe med två ögon, ben, påminner nästan om en människa. Går man runt så ser man att stubben är ihålig och det går nästan att kliva in. Johan Turfjell är en svensk konstnär född 1970. Han jobbar för det mesta med skulptur och installation. Och den här skulpturen från 2018 är gjord av papier-maché. Många av hans verk förmedlar rädslor, sagor och fantasier. Och just den här skulpturen har han nog kopplat andlighet med naturen. Så visst är den sagolik den här. Låt oss gå ner till verkstaden och göra vår egen sagolika träd. Så, då är vi nere i verkstaden och jag ska göra ett eget träd. Och det jag behöver för att göra trädet är lera. Jag har plastilina, det går att köpa i leksaksaffären, men det går bra att använda trolldeg eller någon annan lera. Så jag har ett underlag så att inte leran fastnar på bordet och ett verktyg. Ska vi se, då kör vi igång. Plastilina är lite hård lera så man måste knåda ordentligt innan man kan så att den blir mjuk. Man kan börja skulptera. Känner mig nöjd. Och då börjar jag forma trädet. Och jag väljer att börja forma till en cylinder. Börja längst nere. Och vill man kan man göra rötter och då kan man göra lite stjärnformat så. Men jag vill att mitt träd ska likna Johans verk. Så jag gör två ben här istället. Då kan jag använda verktyget. Jag har ett lerverktyg men det går bra att använda vilket spetsig sak som helst. Till exempel en kniv eller en gaffel eller kanske en pinne från naturen. Jag provar att trycka in lite här. Jobba med lera, det är det bästa. Bästa, enklaste sättet att jobba med lera. Så där, då tycker jag fått. Ja. Vi har fått några ben där. Sen så vill jag att det ska vara lite ihåligt. Då kan man trycka upp leran lite så här. Så att man får känslan av att min stubbe eller träd är ihålig. Där någonting. Jag vill också ha lite grenar på mitt träd. Grenar slash armar kanske. Träden är inte raka så jag försöker göra grenarna lite krokiga. Så trycka ut leran så här. Så där någonting. Då vill jag ha lite struktur på mitt träd. Om man går ut och kollar på träden ser man att
träden har lite struktur och hål. Lite ojämnheter lite här och var. Så jag tar mitt verktyg. Ni väljer det ni har hemma. Så gör lite så här struktur. Kanske lite hål. Bara dra. Då vill jag ögon på mitt träd. Då trycker jag in lite skiktet här. Två ögon. Där. Men jag vill att mitt träd ska vara glad, så jag gör en glad mun också. Så där. Det var en ganska rolig uppgift. Nu vill jag se vad ni har gjort där hemma. Så när ni är klara så tar ni bild och skickar till den här e-mailadressen. Och så lägger vi upp det på vår hemsida. Tack för idag. Hoppas ni har det bra.